Nimm mal das. Anführen, Freunde. Lisa Horn, du Meros. Lisa Holm, är du med oss? Lisa Holm, är du med mig? Lisa Holm, var det här du blev mördad? Är det närheten här du blev mördad? Vad heter du som är här med oss? Finns det någon annan än oss två i detta rummet? Vi tar en paus och så... Är det du som kommer med polisrepet? Kan du i sådana fall fortsätta att gunga? Kan du svinga med polisbandet nu? Om det finns någon intelligent ande så svinga på bandet. Vill du att vi ska gå in där? Ja eller nej? Das ist
Lisa Holm, kan du se mig? Skulle du kunna göra den tjänsten att du gungar på polisbandet igen? Ja, jag vet att du redan har gungat på den. Men kan du göra det igen? Bara en gång. Bara för att bevisa att det är du som finns här. Bara svinga så här med polisbandet. Lisa Holm, kan du prata med mig? Var det här du hängdes? Det var här svinget mördade dig. Lisa Holm, ser du mig? Ja eller nej? Kan du vara snäll och ge oss ett tecken? Om du finns här, kan du knacka eller säga ett eller annat? Hörde du det? Var det du som knackade? Ja. Men det låter ju som Lisa Holm. Lisa Holm, jag heter Damon. Jag vill du ska veta att jag tycker det är synd allt som har hänt dig. Ingen ska behöva lida. Om det var du som knackade, kan du knacka en gång till? Lisa, kan du knacka en gång till?
Stämmer det att du blev 17 år? Nu har vi i alla fall stängt.